Okay, den här gången så Christopher och jag kommer att prata om tiotalssystemet och vi ska lösa några av de uppgifterna i matte direkt 7-boken. Okej, vi börjar med uppgift 10. Kan du läsa frågan, Christopher? Vilket platsvärde har siffran 4 i talet? Okej, ja, vilket? Då kan du skriva 43. A. Ska du plocka först då? A. Tiotal. Ja. Kan du kanske leta här B? Så. B. 154. Vad är det för ental? Bra. Jättebra. Och C. Hundratal. 1423. Jättebra. Och D. 1000-tal. Det är 24360.